Så, nu ska vi se. Det är ju utplanteringsdags för min aubergine och jag har tjuvstartat som du ser. Jag har planterat i princip alla, men jag tänkte jag skulle visa dig på några av de sista här längre bort hur det ser ut. Men aubergineplantorna har nu stått i tunnelväxthuset i kanske 2-3 veckor. Det har varit ganska kallt, men inte frost på nätterna. Och det har varit mulet, vilket har varit bra för dem. De har fått lite grann solskador och det beror på att jag har vattnat dem ovanifrån och där vattenpölarna samlas då på bladen, där blir det risk för att det blir såna här fläckar då. Så det är det som du ser här, det är brännskador av att vattnet har legat på bladen. Så det är främst inte att bladen har blivit brända. Det är någonting som mumsar lite grann på de här plantorna. Jag vet inte vad det är, men jag gissar väl på att det är någon typ av snigel som jag får tampas med här senare i bädden då. Här är i alla fall de här sorterna utplanterade. Och jag har några stycken kvar som jag faktiskt inte kommer att få plats med här. Jag har försökt att tränga ihop så många som möjligt. Det man kan säga är väl att den här Venta, den auberginen, är oerhört taggig i jämförelse med de andra sorterna. Så det är väl någonting kanske man kan fundera på. Och det här är ju den fjärde delen i serien från frö till frö, där jag följer planternas gång ifrån att jag har sått dem till nu då att jag planterar ut dem. Och sen ska jag ju skörda och sen så ska jag spara frön och ta frön på de här plantorna då. Men hur jag gör det med att ta frön, det återkommer jag till senare när det börjar bli dags. När jag planterar ner de här nu då så sätter jag dem i jämnhöjd med själva plantan. Man ser ju här att det kan komma upp förgreningar här på plantan hela vägen. Och vissa av de här har ju redan börjat blomma nu. Och du kan ju se på rotsystemet att det inte har varit för lång tid i krukan. Det ser väldigt bra ut. Den hade till och med kunnat vuxit till sig lite till i den här krukan. Och den jag sätter här nu, det är den som heter Matrosic, som är en lila vitrandig aubergine. Den här har fått lite bättre rotsystem. Och så gäller det att vattna som 17 nu då. Jag kommer inte sätta in några stödpinnar eller så nu, inte än så länge i alla fall. Det som jag skulle kunna tänka mig är att de här plantorna skulle kunna luta sig in mot gången. Och i så fall kommer jag sätta pinnar med något typ av snöre här i kanten så att det inte väller ut. För det som är med aubergine är ju att de är ju väldigt taggiga på bladen. Så att det är skönt ifall man inte går emot det hela tiden här inne i tunneln då. Så det ska jag försöka fixa. Annars så får det växa på här inne och så återkommer jag både när jag skördar och pratar lite grann om det. Men också det här med att ta frön då. Om du vill se vilka sorter jag odlar och hur det har sett ut ifrån frö till utplantering i växthuset, så länkar jag den spellistan här bredvid så kan du titta på de andra videorna som handlar just om aubergine.